Vi får följa med på en lektion i skidbacken med Samuel och skidläraren Henrik. Här studerar de en karta över backarna. Tja Samuel, redo för nästa åk? Samuel har slalomskidor, hjälm, vinterkläder och en reflexväst med texten synskadad på ryggen. Härligt! Vi är kvar här, i mitten av backen, och nu ska vi ta oss ner för en lite brantare parti. Det kommer vi fixa jättebra, eller hur? Ja. Och när vi åker lite brantare, vad kan vi tänka på då? Att göra mycket plog. För vad händer om vi gör mer plog? Då bromsar man mer. Ja, då får vi lite lägre fart som vi kan vilja ha i brantare. Snyggt Samuel, då kör vi på det. Då riktar du skidorna neråt mot mig. Bra, så vi börjar glida. Jättebra. Ja, vill du visa en plog en gång? Snyggt! Kan du ploga så mycket så att du stannar? I en plog riktas skidspetsarna mot varandra. Och... där stannar du! Snyggt! Helt och hållet där. Bra! Då åker vi vidare. Den här gången svänger vi. Så rakt ner mot mig. Bra! Så börjar vi svänga höger. Samuel följer Henriks röst och instruktioner. Och vänster. Och höger. Och vänster. Det är mycket snö idag, ja. Men Samuel, vad tycker du om skidåkning? Ja. Är det bra? Vad är det bästa med skidåkning då? Att man kan sladda. Att man kan sladda. Det tycker jag också är kul. 1, 2, 3.